Välkomna till Stockholms blodbad i Fryshuset. Nu är det bara några få matcher kvar. Den första semifinalen, jag har tidigare sagt att de andra matcherna var semifinaler, men det var ju kvartsfinaler. Det här är semifinaler och den första av de två så ska de här två herrarna röra upp. Vi har sett dem tidigare, Joakim, affärsjocke. Vi fick reda på varför heter affärsjocke. Varför heter du det? Kallas. Vi tar det, det är lite privat kanske. Mikaelin har vi också med oss. De två ska slåss. Game of Skate är det som gäller, samma regler som gäller. Ni två får göra upp vem som börjar med en sten och sax som påse. Jag önskar båda lycka till. Hoppas ni kan köra fint och fräscht. Okej, okay, Jocke börjar. Game of Skate, där tyvärr Mika förlorade men går till B-finalen där han möter nästa förlorare. Jocke däremot går direkt till A-finalen och slåss fortfarande av de 10 000 kronorna. Så alldeles strax en ny semifinal.